Youtubare. Hej, var är du med? Nu ska jag säga adjö till Stockholm, för ni har varit där. Och nu ska jag åka hem till Mjölby. Och det har varit underbart att se Stockholm i sin prydnad en advent. Idag har vi varit på restaurang och vi har varit lite på alla gator och gått och tittat i fönster i affärer. Och jag har varit med min son och min sonhustru. Jag tackar er alla youtubare som följer mig. Titta gärna många gånger. Det kommer mycket nu för er. Puss och kram. Tack för mig. Ha det så bra i advent. Hej då. Om ni kommer till Stockholm så ska ni absolut gå på Ava museet. För det var något fantastiskt. Jag var där med min son och son. Och det vill inte gå därifrån. Så det uppmanar jag alla som åker till Stockholm. Gå på Ava museet. Det är allt. Puss och kram. Ha det bra med. Thank you.